Hej på er och välkomna tillbaka till en video. Jag är så glad just nu, jag är jättetrött är jag, för att jag har verkligen kämpat. Men jag är så glad för idag fick jag min nya sänggavel. Alltså i helgen så kommer, nu är det onsdag, så i helgen så kommer mitt ex och hans föräldrar hit och ska hämta typ sängen, sänggaveln, lite möbler och så vidare. Så jag har ju beställt massa nytt som känns verkligen skit kul. Och idag så fick jag sänggaveln levererad, inte sängen än utan bara sänggaveln. Och den är ju typ mega fet och jag bara, hur ska jag få upp den? Så frågade han postkillen, jag bara, kan du bara hjälpa mig liksom ta in den innanför dörren som inte står på gatan? Han bara, nej tyvärr, typ jag, det är inte mitt jobb. Jag bara, okej. Så då fick jag typ pusha in den, helt svettig var jag. Och sen så tänkte jag, hur fan ska jag få upp den här 4 våningar? Alltså det går inte. Så jag typ lät den stå där i, alltså i öppningen typ ett par timmar. Sen typ kände jag bara, alltså jag måste gå och fixa det här nu. Så då gick jag ner och skulle försöka bära upp den själv, vilket såklart inte gick. Och sen så kom min granne och hon fick hjälpa mig. Så hon, alltså världens snällaste, hon hjälpte mig upp med sänggaveln till liksom min dörr. Och därifrån så packade jag upp den själv och jag bar in den här i sovrummet, tog bort den här feta sänggaveln, den gamla, och satte in den. Så nu är den på plats och jag är så jäkla glad för att det är så fint. Jag lägger in en bild här nu. Så här såg det ut förut. Och som sagt, jag kommer skaffa ny säng och nya sängkläder och lak, eller vad heter det, och nya kuddar och allt det här, så det kommer se lite annorlunda ut. Men så där såg det ut förut och så här ser det ut nu. Här är den gamla, här är den nya. Och förut så hade jag 2 stycken kartellampor, såna här genomskinliga. Men jag tycker att de här svarta faktiskt var snyggare till den här gaveln, så jag kommer behålla de här. Och som sagt, den här sängen och det här täcket och de här kudden, allt det här ska bort liksom. Det ska inte jag ha, utan jag har beställt nytt som jag ska ha här. Och det kommer bli så fint. Jag funderar på att typ göra lite rosa, alltså lite tjejigt. Alltså åh vad fin den är, alltså jag älskar den här gaveln, kolla på den. Men fattar ni vilket jobb det var för mig att få upp den här? Alltså jag är helt svettig efteråt. Alltså jag är ju världens lataste. Jag har fått hem nya täcken och nya kuddar och paketet är på Triangeln nu, så jag kan åka hämta det. Men alltså jag är så jävla lat. Det är ju mitt i den här typ rusningstrafiken. Och alltså ska man komma på och fixa med parkeringar och grejer. Oh my god. Ska jag göra det eller? Jo, men jag gör det. Jag gör det, så jag har det gjort. Jag pallar inte att göra det imorgon. Nej, jag gör det nu. Jag gör det nu. I'm on my way. On my way, do. Oh my god. Helvete. Vad svettig jag är. Alltså på riktigt. Shit. Nu när vi ändå är igång kan vi lika gärna öppna och kolla vad som är i, eller hur? Yay! Här är en kudde, eller? Hej! Kudde. 4 kuddar. Gardiner. Åh! Jag fattar att det var tungt, alltså. Gardiner. Ja, nya sängkläder. Rosa. Kolla vad fina. Jag dör. Ännu mer sängkläder. Och ett täcke. Woo! Oh my god, titta så fint det blev. Jag måste tända, alltså. Åh, vad fint det blev. Jag dör. Det här bäddsättet är från Jotex. Och den där gaveln är från Newport. Det är en Artwood sänggavel. Alltså, det här. Alltså, jag är så glad just nu. Kolla vad fint det blev. Rosa och, alltså, jag är så glad att jag ska kunna bara gråta på riktigt. Och jag är helt jävla svettig, för att det här var ju inte en lätt grej att bädda det här täcket. Det var ju hur stort som helst. Men så fluffigt och så gosigt. Och alltså jag är så glad. Jag är så glad att ni fattar inte. Alltså, alltså ni kanske tycker jag är jättekonstig som typ så här nästan blir tårögd för att jag ser liksom min sänggavel och mitt bäddset. Men det är väldigt typ speciellt för mig att få byta allt det här med tanke på allting som har hänt. Så det känns bara så jävla skönt. Jag känner mig typ så himla typ stark som bara gör det här. Bara ta upp sänggaveln och bara byter sängkläder och bara köper ut honom i min lägenhet och bara hejdå! Det känns så jävla nice. Och
Alltså jag är så glad, jag blir verkligen, jag blir typ tårögd. Men jag ska inte gråta, jag är bara väldigt, det är glädjetårar där. Nu ska vi inte prata om det, nu ska vi prata om något annat. Gardinerna, gröna fula gardiner, de ska bort. Alltså jag tyckte att de var jättefina först, men nu bara för att det är som det är så är de äckliga och fula. Så, jag har beställt nya gardiner i beige. Jag vet, många säger beige, en del säger beige. Jag säger beige som beige, fast beige som ett ett får. Men de här ska upp, men jag vet inte om jag pallar göra det idag. Jag vet inte hur man gör och jag orkar typ mitt gym in i det här, för jag är helt jävla slut efter jag har hållit på med den här sängen. Oh, så helt seriöst, jag ska faktiskt gå och ta en kall dusch nu. Sen ska jag smörja in mig och sen ska jag gå och lägga mig i sängen och bara gosa med Bailey. Och jag ska fan mig äta chips och vattenmelon, för jag har köpt det. Och sen ska jag bara ha en mysig kväll för mig själv och bara, eller inte för mig själv, för mig och Bailey, och bara njuta av att det är som det är just nu. För att jag är verkligen så glad. Vi ses imorgon hörni. Hejdå. God morgon på er. Ny dag, nya möjligheter. Ja, typ något sånt. Gud vad sjukt att jag ser mig själv där hålla i kameran liksom. Jag glömde visa er det igår. Igår visade jag er min nya sänggavel från Newport. Och jag fick även hem den här. Det här är Baileys nya säng. Här kommer hon sova som en queen, tror jag. Jag måste bara få henne att först våga hoppa upp i den här, för hon vågar inte riktigt. Bailey, kom. Ja gott, hopp upp. Hopp upp. Ja hopp upp. Åh vad duktig du var. Åh vad fin. Så stanna här nu då. Så sitt, sitt. Åh vad fin. Är det din nya säng? Nej men hörni, så jag ska locka håret nu och hämta Emma, fota. Och sen så kommer jag tillbaka senare. Jag kommer inte fota under, eller filma under tiden vi fotade, orkar jag inte. Så vi hörs sen. Så nu är jag hämta Emma. Och hon är min strykhjälp. Oh ja, för att jag ska byta gardiner. Jag ska visa er. Som sagt, vi hade ju såna här gröna. Eller vi. Nu. Jag. Eller vi skaffade såna här gröna för länge sedan. Och nu håller vi på att sätta upp de här i beige istället. Eller ja, beige. Hur säger du? Beige. Beige. Och det blir så mycket snyggare, eller hur? Kolla vad det passar in mycket bättre. Jag beige. Beige? Ja. Beige. Ja, beige. Bash, alltså det blir så mycket bättre med de här. Gardinerna är från Jotex och de är så här mörkläggningsgardiner. Så de är såna här tjocka gardiner som har så här, ja, jag vet inte ens vad det heter. Men mörkläggningsgardiner, nu håller på att ramla för jag har gamla gardiner på marken. Men så ser det ut, jag tror att det här kommer bli hur bra som helst. Hej, du är bara ensam en stund. Ja. Nu hörni, jag har precis lämnat Emma. Vi har haft det helt kaosigt här hemma alltså. Vi har, det ser verkligen som skit hos mig nu. För, alltså, titta bara på det här. Wow, jag ska till Båsta imorgon. Så vi håller på och, eller vi höll på att ta fram outfits till mig. Och jag har kommit fram till en outfit som jag liksom är 100 på. Och sen resten här har jag ingen aning, så vi får se. Jag ska försöka hålla på med det i kväll lite grann. Men, först kolla in mina nya gardiner. Det är en kvar som jag inte har satt upp än. Och det är jättestökigt nu här inne. Men ser ni vilken skillnad det är? Alltså det är så mycket bättre med beige gardiner. Alltså så fint. Så fint, I love it. Alltså det kommer bli så bra här inne. Just fan, jag kom fan på att jag ska, gud vad svär. Jag ska faktiskt spraytäna mig nu klockan. Om en och en halv timme ska jag spraytäna mig. Så jag ska duscha av mig och skrubba mig, ta av allt smink. För det ska man inte ha när man spraytänar sig. Men först så ska jag fixa med allt det här. Alltså vad tror ni? Jag tänkte jag ska ha en body, en vit, som ser ut så här. Den kommer från Ivy Revel, alltså en vanlig bara vit body med ett Nelly set till som är lite så sommarfräscht. Det, och sen ska jag ha, nej gud, alltså jag kan inte visa allting för det är så jävla mycket och jag vet inte vad jag ska ha med mig riktigt. Alltså jag får panik.
Jag vet inte. Jag tror att så här, jag känner lite så här nu att jag ska klippa den här videon ikväll så att den kommer upp ASAP. Och jag känner bara att jag måste fixa det här. Jag har så mycket att göra. Imorgon kommer Stefan och hans föräldrar och hämta alla grejer, så jag måste fixa till lite här innan så att jag vet vad han ska ha och vad jag ska ha och så vidare. Så jag har skitmycket att göra just nu. Så jag kommer inte filma mer för idag, utan jag kommer avsluta min vlogg här. Men tusen tack för att ni har tittat. Återigen, mina fina nya gardiner och mitt nya bedset också. Det här är rosa, kommer från Jotex. Så don't miss that, you guys. Tack så jättemycket för att ni har tittat, så hörs vi och ses snart igen. Hej då!